Om vi ska samla in uppgifter som vi alla behöver kunna komma åt så kan det vara smidigt att använda ett formulär som går att fylla i mobilen och som skickar svaren direkt till ett Excel-dokument online. Jag tänker använda mitt formulär för att samla in värden från en laboration. Excel-filen där de samlas delar jag med mina studenter så att vi kan jobba vidare med värdena tillsammans. Jag tycker det är smidigast att utgå från OneDrive. Dit går du att hitta på många sätt. Jag brukar gå via min webbmail eller via Greenroom och så klickar jag på prickarna här uppe i hörnan och väljer OneDrive. Och här har jag redan gjort en mapp som heter Labbar och exkursioner, så jag öppnar den. När jag är inne i mappen där jag vill ha mina svar väljer jag Nytt och Forms för Excel. Och jag kallar den här för Räkna vattendroppar. Och så klickar jag på Skapa. Och då skickas jag vidare till den plats där jag konstruerar själva formuläret som ska gå att fylla i. Och rubriken är redan ifylld. Och det jag behöver göra nu är att lägga till de frågor som man ska svara på. Jag klickar på Lägg till ny och så väljer jag att jag vill ha en valfråga. I det här experimentet ska man droppa vattendroppar på ett mynt och räkna hur många som får plats innan det så att säga svämmar över. Så det första vi behöver veta är ju vilket mynt som har använts. När jag skrivit ett alternativ behöver jag bara trycka Enter på tangentbordet. Där har vi alla möjliga mynt och sen behöver jag en fråga där man ska skriva hur många vattendroppar man fick plats med. Det värdet vill jag ha som ett tal så jag klickar på de här små prickarna och väljer att jag vill lägga begränsningar att värdet måste vara ett tal. Det finns även andra begränsningar som går att göra. Sen kan jag bara klicka utanför för att spara frågan. Nu är själva formuläret färdigt och det är dags att göra inställningarna för hur man ska kunna svara. Jag klickar på Samla in svar och sen är det viktigt här att välja att alla kan svara. Dels för att slippa krångel med inloggningar men också för att det ska bli anonymt. Och när jag har valt det så tänker jag att det smidigaste i det här läget är att använda en QR-kod. Så jag går ner och klickar på QR-kodsknappen. Så får jag en QR-kod och den kan jag ladda ner och sen lägga in i dokument och skriva ut. Så kan studenterna enkelt skanna den och komma åt formuläret till sina mobiler. På förhandsgranskning kan jag se hur det kommer att se ut i mobilerna. Studenterna kommer kunna bocka för vad de använder för mynt och skriva in hur många vattendroppar som fick plats och skicka in sitt svar. Och om någon hinner göra experimentet med flera olika mynt så går det bra att skicka ett svar till. Men nu kommer vi till det riktigt fina i kråksången. När jag nu går tillbaka till min OneDrive så har jag ett Excel-dokument här. Och i det Excel-dokumentet på fliken för formuläret så finns alla värden som har matats in. Här kommer lite för mycket grejer med så jag tar och väljer att markera de här kolumnerna som vi inte behöver och så tar jag bort dem. Och om jag vill så skulle jag även kunna ta bort blad 1 för det vet jag att det är tomt. Så jag väljer att ta bort det också. Och sen kan jag dela Excel-dokumentet med mina studenter. Då går jag på Dela och väljer Dela. Och sen går det att skriva in namn här på de som ska få tillgång till Excel-bladet. Men eftersom jag ändå ska dela via Canvas tycker jag det är smidigare att jag väljer här att alla personer i Högskolan Kristianstad som får länken ska få lov att öppna det här Excel-dokumentet. Och sen kan jag också välja om jag vill att studenterna ska få redigera eller om de bara ska få lov att visa värdena. Och de kommer också få lov att ladda hem filen så att de kan jobba med den på sina egna datorer. Så klickar jag på Använd och Kopiera. Och då har jag en kopierad länk som jag till exempel kan klistra in på Canvas.